Jag är förälskad i dig. Vadå förälskad? Jag har insett det de här dagarna. Det bara är så. Jag är kär i dig. Hur kan du veta det? Därför att det känns i magen när jag ser på dig. Därför att jag blir glad när jag träffar dig. Men vadå? Vadå? Kär i dig. Så är det bara. Jag bara är det. Jag är kär i dig. Nej, men nu får du lägga av. Danne, jag är kär i dig. Sluta! Men fattar du inte? Det är det jag har känt de här senaste dagarna. Att jag skulle kunna göra vad som helst. Jag skulle kunna ta en taxi från Uppsala klockan 3 på natten om du ringde och sa att du ville träffa mig. Jag har inte från känt Uppsala? Så här. Jag har inte känt så här sedan aldrig. Från Uppsala? Ja. Ja, det kostar kanske 1000 spänn. Ja, jag skulle göra det. 1000 spänn? Mm. Uppsala? Ja. Nej, du ska nog gå nu. Du ska gå nu.